Erik, vad är det för dag idag? Idag är det lördag. Ja, men det är dag tre på flugfiskebloggen. Dag tre på flugfiskebloggen, dag två på mässan. Yes. Och nu är vi på väg till... till Älvräddarna och lämna filmen vi har gjort. Yes. Och vad gör den filmen? Den visar hur vi har byggt split cane-spöt som ska aktioneras ut på deras mässa. På deras mässa? På deras aktion! Fan! Här sitter de ju. Har ni haft några som tittat eller? Ganska många som har varit och tittat faktiskt. Mm. Kul. Jag gillar det här. Ja, men jag blir ju hånad, tror jag. Nej, men det är jävligt kul att det inte bara är en... hög med gubbjävlar. Nej, exakt. Hög med gubbjävlar. Kul att det är en lite kvinnlig fägring också. Ja, det... Fan, är det där? Jag vet inte, det är en tjej. Det är en tjej. Jo, men det var fisken. Nu är det dag två i våran... Ja, det är dag två. Det är inte dag två. Det är dag tre på videobloggen, men det är dag två. Vem på... fan kom på att dag ett var dag noll egentligen? Ja. Jag tar på mig att jag inte... Det är du som inte förstår, det är... Nej, det som är grejen. Ja, det är dag två på mässan och dag tre i videobloggen. Är du överens om det? Jajamän. Ja. Och klockan är väl nu ungefär kvart i nio kanske? Ja, den börjar nog närma sig nio nu. Snart kommer de släppa på folket där och då kommer det bli kaos här idag. Igår var det publikrekord. Det var 3118 besökare under en fredag och det har aldrig hänt förut. Nej, precis. Så idag tror de att det kommer bli... ännu mer. Ja, ännu mer. Och det är skitkul, för det är fruktansvärt högt intresse och högt tryck i våran motor. Faktiskt. Och det är det som är så skönt, eftersom vi stod där igår så kommer ju vi bara kunna gå runt och glida idag. Exakt. Och Johan och dem. Jag får stå där och slita. Ja. Ja. Nu kan vi göra allt det där roliga. Vi kan väl byta av dem för lunch, kanske. Nej. Ja, Roger, Nej. Vad förväntar du av dagen då? Det blir nog ganska mycket folk, det är helt övertygad om. Ja. Förra året så var det ju väldigt mycket folk på lördagen. Mm. Och det blir ganska intensivt, men vi får se. Vad har du för specialfluga då, som du är kanske lite känd för och som du brinner för, kanske man kan säga? Om du får ta en favorit. Ja, det skulle vara kläckande fjädermygg, tror jag. Kläckande fjädermygg? Ja, de såg jag ju. Ja. I storlek 32, det är roligast att binda. Ja. Mest utmanande kanske. Ja, exakt, exakt. Ja, du ställer in klockan här. Så det är inga problem. Johannes. Ja, Johannes, han har varit fest vid den här fisktanken här hela flera gånger om gått hit. Han sitter som ett litet barn och tittar på fisken. Jag vill fiska! Jag vill fiska! Ja. Fan, jag vill stå och kasta torrflugan. Vi får se om det kommer någon. Går det bra, Per? Jajamän, det här går jättebra. Ja, härligt. Vad är det du gör nu då? Nu tar jag och tar bort gamla limrester som sitter kvar. Okej. Okay. Och sen kommer jag putsa på det med stålull. Men det grövsta tar jag med en enkelhuggen fil. Erik på Mälardalens canebyggare, kan jag få be dig komma upp? Hej Erik, välkommen. Och där kommer den. Tackar, tackar. Vi på Mälardalens canebyggare har byggt ett split canespö här som vi skänker till Älvräddarna och för att stödja deras fantastiska arbete. Och spöet är ett Garrison 209E. Det är en 7-fots-9 klass 5 spö, modern tapering. Till det så följer det med en rulle som Anders Kagerström har byggt. Sen är det en flugask från Sameo som hon skänker. Och en Rio Gold som Ingvar Nilsson skänker. Helt unikt, och vi är jättetacksamma för att få det här. Ja, det är bara kul att kunna hjälpa till. 9000 kronor!
för ett fantastiskt spö med Rulle. Vem bjuder 9000 kronor? Handgjort rakt igenom alltihop alltså. Rulle och spö. Här är alltså mannen som köpte älvräddarspöet som vi har byggt. Ja. Så det blir jättebra för. Ja. Det kommer du ha många härliga stunder med i sommar antar jag. Ja. Det var tredje dagen på videobloggen, andra dag på mässan. Vi har sålt ett älvräddarspö. Och det känns bra.